Johan Johansson, jag är vd för Linde Maskiner. Linde Maskiner är ett väldigt gammalt företag, startade 1853 och vi är en underleverantör till tungfordonsindustri. Vi sysslar med plåtpressning och svetsning och sådana saker. Och våra största kunder är Volvo och Scania. Så varje gång du ser en lastbil som står Volvo och Scania på, då finns det ett antal bitar från plåtkomponenter från Linde Maskiner på de bilarna. Jag heter Agneta Svensson. Jag är operatör på Linde Maskiner och har jobbat här i 8 år. Jag är operatör då, så jag står vid maskinerna och gör olika saker som vi gör. Stansa plåt och allt ifrån tunn ljudplåt till Scania-lock, tjocka plockjobb gör man i olika tempon. Anledningen till att jag börja här, det var det att de sökte en nattpersonal och jag hade jobbat då 10 år inom barnomsorgen och tyckte då att jag ville göra någonting annat. Så det var bara en tillfällighet att jag hamnade här. Det bästa är väl, det är ju att jobba kompisarna givetvis, och sen att man har jobbat här några år så man vet ju liksom vad det är vi ska göra och så. Och det är olika saker varje dag, så det är ju liksom varierande jobb. Även om vi står vid maskinerna så är det ju olika saker vi gör. Men att vi har kul på jobbet, tycker jag. Jag heter Niklas. Jag jobbar som truckförare. Jag är utbildad på byggprogrammet på Lindskolan. Jag började på Linde Maskiner som snickare egentligen. Och sen la de ner den tjänsten, så då blev jag erbjuden jobb inne på verkstaden. Så jag har jobbat som operatör och riggare tidigare, men sen jag tror det är 4 år tillbaka så har jag kört truck då. Ja, jag kör truck då, så jag gör allt möjligt. Jag kör pallar, skrot, lyfter verktyg, riggar maskiner och allt som har med truckkörning att göra. Lagerarbete, allt möjligt sånt. Det trivs jag bra med. Arbetskamraterna, absolut. Det är väl det som är det bästa. Jag tycker det är skönt att jobba skift också. Man får sova ibland på morgon, varannan vecka. Det är skönt. Jag heter André Eriksson. Jag jobbar på Linde Maskiner som operatör. På en vanlig arbetsdag står jag vid maskinerna och pressar plåtar mest, svetsar ibland. Ja, jag har gått på Lindeskolan på teknikprogrammet. Jag hamnade på det här jobbet för min pappa jobbar här, så jag tänkte att det var ett bra val att söka till då jag såg att de behövde mer arbetskraft. Ja, men teknikprogrammet var bra, tycker jag. Kanske vill plugga vidare till något annat och programmera eller något, tror jag. Hej, jag heter Elina Larsson. Jag är operatör på Linde Maskiner. På en vanlig arbetsdag så står jag vid maskiner. Med maskinerna. Pressar plåt. Gör svetsning och händer att man sitter vid en maskin som man kör med kugghjul och nitar, fast nitar, och så får man gå runt vid olika maskiner då. Så det är inte varje dag samma jobb man gör, så det är bra. Jag sökte hit efter att ha bott utomlands i 13 år, så sökte jag hit. Jag har gått barn och fritid, så det är ju inte alls samma utbildning. Så jag sökte hit för att jag behövde ett jobb. Det är nog hur man ser det själv, tror jag. För det första så tycker jag att arbetskamraterna är kanon. Sen är skift också bra. Man jobbar 2 skift. Så man börjar på eftermiddagsskift och förmiddagsskift. Så däremellan har man ju tid att kunna göra saker och ting. Och sen är mentaliteten är skitbra här. Det är ett bra jobb. Jag vet att när jag sökte så kanske jag inte skulle ha sökt just det som jag kände då. Men det är svårt för ungdomarna idag att överhuvudtaget veta vad de vill. Så tänk igenom vad ni vill göra och hur ni vill göra. Och sen skulle jag nog köra på teknik om jag fick välja idag. Jag gick på naturvetenskaplig linje på gymnasiet i Köping. Och sen har jag gått på Tekniska högskolan där civilingenjör inom maskinteknisk inriktning. Jag har jobbat på Volvo, Meritor och Getrag och många andra bolag när jag kom hit. En drömanställd hos oss, det är en person som har en god teknisk utbildning och kompetens och intresse för teknik. Men också kombinerat med lite mer
mjuka värden, att man har rätt inställning till arbetet, att man vill förändra, förbättra och så vidare. Och kanske också eller extra bonus om man har utbildning inom Lean, 5S och sådana saker som man känner att man, det är en naturlig del av ens vardag att jobba med sådana frågor. Då är det en drömperson för oss på Lindemaskinen. Jag tycker det är jätteviktigt att det finns sådana program. Jag är kanske lite ledsen att de har haft för låg status, för lågt intresse under väldigt lång tid. Jag har förlorat mycket kompetens i Sverige för att vi inte har orkat satsa på de här utbildningarna över tiden. Så att säga. Så det är bra att det nu jobbas tillsammans med kommuner och företag att återskapa en bra teknisk utbildning i Sverige. Ja, vi tycker det är viktigt att bidra till att vi får adekvat utbildade människor till oss, och då är enda chansen att vara med och påverka det man kan. Att det händer saker hela tiden, att det är spännande saker, och det är problem med tekniska problem, och det är problem ibland med människor, men tillsammans blir det här en rolig kompott som gör att ingen dag är långtråkig. Ja, det har jag hört många gånger, det är många säger att jag vill jobba med människor, därför söker jag mig inte till industrin. Och egentligen är det, även om det är mycket teknik här, så det är ändå väldigt sammankopplat med människor, hur vi interagerar och jobbar tillsammans. Så jag tycker att tycker man om människor och tycker om att lösa problem tillsammans med andra människor, då är det en jättebra arbetsplats.